Lördagen den 3 juni 2017. Folkfest på Gnestadagen. En av årets höjdpunkter för många av dem som bor i trakten. Ja, det var ju lotterier och det var pilkastning och det var olika slags karuseller. Jonas Hästbacka är där med sin sambo, dotter och andra i familjen. Sen fortsätter vi in lite mer på Tivolit och stannar vid den så kallade flygande mattan. Han hinner inte vänta länge i kön förrän det inträffar något förfärligt. Samtidigt så ser jag hela flygande mattan när den står i toppläge sjunker sakta ner. Och sen när han böjer sig ner och tar upp kepsen och sen ska precis resa upp, då får han hela den här i huvudet. En man har skadats mycket svårt i en olycka på ett tivoli i Gnesta söder. Det var vid 3:30 tiden som larmet kom. Det var väldigt, väldigt tragiskt att se. Jag heter Hedda Stjernstedt och du lyssnar på Olyckan inifrån. Serien där de som varit med om dramatiska och omskakande olyckor berättar hur det var ur sina perspektiv. Ja, det var några minuter bara som allting som gick från att glädjeskrik och skratt till total tystnad. Och där vi hör människor som jobbar med olyckor och möter drabbade. Nej, det är ju alltid tragiskt, naturligtvis. Det är ju i allas intresse att gå till botten, till vad orsaken var. Det här avsnittet om dödsolyckan på Tivolit i Gnesta. Det ekar ju fortfarande i mitt huvud än idag. Jonas Hästbacka bor i det lilla sörmländska samhället Tystberga, 5 mil sydväst om Södertälje och 3 mil söder om Gnesta. Lägenheten ligger i ett lugnt och fridfullt område och är lämpligt nog granne med en förskola. Och jag bor här med min sambo och dotter med en hund och 3 katter. På våren 2017 har Jonas genomgått en tuff period i livet. Glädjen över att ha blivit pappa 3 år tidigare och att spendera tid med sin dotter grumlas samtidigt av en jobbig sjukdomshändelse. Jag hade precis kommit tillbaka efter en svår hjärtoperation då. Men när våren börjar övergå i sommar pekar livskurvan uppåt. Jag var ju på väg upp tillbaka från den, så att jag tampas ju i vardag med både småbarn och sjukgymnastik just då. Han ser fram emot att få umgås mycket med familjen under sommaren som nu är på intågande. 2017 så hade jag planer att vi skulle åka till Liseberg det året med dottern. Men något kommer hända som gör att de planerna ändras. Våren 2017 är ovanligt varm. Mot slutet av maj nästan 30 grader på sina håll. Men de första dagarna i juni har kylan dragit in över stora delar av landet. Och även över Sörmland. Lite kall luft och några regnstänk stoppar dock inte arrangörerna av Gnestadagen. Det är en dag på året där hela centrala Gnesta fylls med marknadsknallar och tivoli. Ja, det är ju rätt mycket folk på marknaden och man går ju ut och trängs och försöker komma fram till olika knallar som finns där, och det är ju allt från sockervadd, godis, väskor, kläder, hantverk och sådär. Gnestadagen är en folkfest som äger rum varje år den första lördagen i juni. Vid det här tillfället firar evenemanget 35 år och Jonas Hästbacka och hans familj planerar som vanligt att gå dit. Utan det brukar vara en tradition att besöka den, både marknaden och Tivolit då.
Förutom Jonas, sambon och dottern tar sig även sambons föräldrar och syskon dit. Ja, vi kommer dit allihopa samtidigt då. Vi går ju så att säga gemensamt runt både marknaden och Tivoli tillsammans. Och det var ju lotterier och det var pilkastning och det var olika slags karuseller. Och först så spelade vi lite på lotterierna, både på gosedjur och godiset då, men vi vinner ingenting. Sen fortsätter vi in lite mer på Tivolit och stannar vid den så kallade flygande mattan då, som den heter. Klockan har blivit några minuter i 3:30 när Jonas familj kommer till Tivoli-delen av marknaden. Det här året har Tivolit flyttat från den park där det brukar vara uppställt för att istället hålla till på kundparkeringen vid ICA. Och den flygande mattan, Dynamite, är i full gång. Take it to the max, live to ride, står det på karusellen. Det var ju väldigt färgglad bakgrund med figurer och gubbar och som var det blinkande lampor och sådär. Med nästan alla 18 sittplatser fyllda roterar den runt med varierande fart. Kön är inte särskilt lång och Jonas ställer sig med sambon och dottern längst fram precis vid staketet. Ungefär 5 meter från åkattraktionen. Står och kollar där ett tag och funderar på, men ska vi åka den här? Och upplever då att den här operatören då till den här attraktionen kör den här väldigt hårt så att det flyger grejer av de som sitter i just då. Det flyger kepsar, mobiler, kläder som de hade satt i knäna och sådär. En annan person som står och tittar på den flygande mattan är Sara. Och vi kommer nu att följa skeendet utifrån vad hon berättat i ett polisförhör som vi har tagit del av. Saras 8-åriga son sitter nu i karusellen. Sonen skrattar till en början, men han ser lite halvrädd ut när den flygande mattan åkt några varv. Även Jonas tycker att det verkar gå lite väl fort. Han kör den väldigt hårt tycker jag. Hoppas han saktar ner snart. Och sen så ser jag ju att det flyger en keps och landar ner på marken under den här flygande mattan. Och då när den här flygande mattan stannar i toppläge så går den här operatören ut och ska plocka upp den här kepsen som då hamnar under den här karusellen då. Vad gör han? Han kan väl inte gå under där, berättar Sara i polisförhöret att hon tänker. Det där klarar han aldrig. Jonas tittar också oroligt på vad som händer. Samtidigt så ser jag hela flygande mattan när den står i toppläge sjunker sakta ner. Och sen när han böjer sig ner och tar upp kepsen och sen ska precis resa upp, då får han hela den här i huvudet. Det är plåtljudet man hör. Det är alltså det plåtljudet som blir när han får hela den här flygande mattan i huvudet. Det blir en metallisk smäll som gör att det ekar ju fortfarande i mitt huvud än idag. Det där. Karusellen stannar med en gång. Det första Jonas tänker är att det måste finnas ett hålrum eller något under karusellen som operatören har hamnat i. Men det gör det inte, utan det är bara ett plant golv som han så att säga, hamnar på. Så att det finns inget utrymme, utan utrymmet mellan golvet och den här flygande mattan är 10 centimeter. Sara, som är en av dem som förhörs av polisen efter olyckan, blir som paralyserad och bara står där. Sen tänker hon,
Jag måste få min son därifrån innan han ser något. Hon säger åt folk att gå ur karusellen. Jonas ser hur skräcken griper tag i dem som bevittnat händelsen. Folk blir panikslagna och även de personer som satt i den här blir panikslagna. Och sen försöker på alla sätt komma ur. För man har ju en bigel på sig, så man sitter ju fast. Man kommer ingenstans. Men sen är det en snabb person som springer upp och trycker på nödstopp inne i den här förarhytten. Som gör att den så att säga släpper på de här byglarna och går in i neutralläge. En kaotisk stämning sprider sig snabbt på tivolit. Det hörs skrik och barn som gråter. Och flera av dem som sitter i karusellen börjar nu klättra ur den. Sara hjälper sin son ur och säger åt honom att inte titta. Men det gör han ändå. Och det går väl på några sekunder så har flera andra personer sprungit upp och försöker hjälpa den här personen ut under, när han ligger under där, och få ut honom. Men han sitter fast där. En av dem som springer för att hjälpa mannen är Sara. Hon tar sig fram till karusellen och mannen som ligger fastklämd där under med höger arm utsträckt. Sen är det någon som skriker att hämta en domkraft, hämta en domkraft. Och sen är det några stycken som hjälps åt att försöka få upp den här glipan lite till för att få ut honom. Och då förstår jag att det är väldigt illa, så då slänger jag mig på telefonen och ringer 112. Jag försöker samtidigt överblicka och se om det är någon livstecken eller om det finns något som man kan göra. För det är ju rätt tumultartat då på platsen. Alla försöker hjälpa den här mannen då. Och sen svarar de på larmcentralen att vi ska försöka göra hål där på han. Men sen så kom ju min svärfar då, som hjälpte till att dra ut honom. Och sa att ja, men det fanns inget att göra där. Ja, det var några minuter bara som allting som gick från att glädjeskrik och skratt till total tystnad. Jonas ser inte så mycket av mannen, men han ser tillräckligt mycket för att förstå att läget är allvarligt. Mycket allvarligt. Jag såg att han blödde ur huvudet, så mycket såg jag. Sen var jag mer fokuserad på att få bort min dotter därifrån som då var 3 år då. Det tog ju min sambo hand om och hon gick undan tillsammans med sin mamma på en bänk vid sidan av tivolit och satte sig. När sambon fört bort dottern uppmärksammar Jonas fler detaljer. Ja, det man ser hans arm sticker ut under karusellen. Ut på det här golvet som är. Och jag tänker hela tiden, ja, men hoppas han rör på fingrarna snart eller något sånt där, men det gjorde de inte. Några minuter efter att den flygande mattan kolliderat med operatören i en våldsam smäll dyker räddningstjänsten upp. Så att det gick ju snabbt för dem att komma. Och de börjar nästan omgående täcka med filter och sådär, så att då förstår jag ju nästan omgående att nej, det här gick inte bra. Men än har Jonas inte gett upp hoppet om att mannen mirakulöst nog ska ha klarat sig undan med livet i behåll. Jag hoppas ju liksom inligt från början att han hade klarat det där. Så att jag frågade ju räddningspersonalen en gång innan polisen hade kommit, jag klarade han sig eller gick det med han? Nej, men han dog direkt. Sara har nu satt sig vid mannen, berättar hon i polisförhöret. Och hon förstår på en gång vad som har hänt. Hon försöker känna pulsen, men förgäves. Mannen har klämts ihjäl. Hon sitter ändå en stund vid hans sida och håller hans hand. Samtidigt börjar folkmassan på tivolit skingras.
De stängde av musiken, stängde av alla karuseller, lotterier, allting. Personal från räddningstjänsten säger åt Jonas och flera andra som stått nära karusellen att stanna kvar på platsen så att polisen kan ta upp vittnesmål. Så att vi blir ju sittandes där på Tivoli ett bra tag då. Jag tror det var kanske säkert en och en halv till två timmar efter olyckan som vi var kvar. Medan Jonas sitter där och väntar på polisen går han in på Sörmlands Nyheters sajt och läser vad tidningen hunnit skriva om olyckan. Det stod Tivoli-olycka på Gnestadagen, man allvarligt skadad. Så jag ringer ju den här reporten och säger som det är att den här mannen är tyvärr avliden och avled direkt i samband med olyckan. Och får då ställa upp med både bild på mig idag och sen berätta min redogörelse. Och det gör ju i sin tur att både Expressen och Aftonbladet hör av sig och Sveriges Radio. Så han fick den rakt i huvudet och klämdes fast under attraktionen. Det var ren panik. Barn grät och skrek och det var väldigt chockartat bland alla besökare där på Tivoli. Vid det här tillfället så har polisen inte bekräftat att mannen är avliden. Medierna har därför inte gått ut med den uppgiften. Polisens presstalesperson i Region Öst, Björn Öberg, uttalar sig i Sveriges Radio P4 Sörmland. Ja, nu är vi på plats och pratar med personal på Tivoli, vittnen, och försöker bilda oss en uppfattning om vad det som har hänt. Samtidigt som vi jobbar på att få den här mannen identifierad. Men Jonas och de andra som sitter och väntar på att prata med polisen vet alla att han inte överlevt. En och en halvtimme efter att olyckan skett förhörs Jonas av en av de poliser som kommit till platsen. Allt gick bara på rutin, utan man gjorde det man skulle. Efter polisförhöret åker Jonas och familjen till slut hem från Tivoli. Efter en biltur på ungefär en halvtimme kommer de hem till en sen middag. När Jonas kollar nyheterna senare på kvällen har polisen gått ut med att den man som jobbade på Tivoli dog av sina skador när han klämdes fast under den flygande mattan. Den man som klämdes fast under en karusell i Gnesta tidigare idag har bekräftats död och nu har polisen... I artiklarna får han också veta att en åklagare som hanterar arbetsplatsolyckor blivit kontaktad. Brottsrubriceringen är vållande till annans död. Åklagare Stefan Edvardsson säger till Sveriges Radio Sörmland... Vi kommer ju nu att utreda orsakerna till den här olyckan och titta på om någon har orsakat den genom oaktsamhet eller på annat sätt. Och jag väntar på resultatet av den tekniska undersökning som polisen har undersökt på platsen. Och Jonas kan inte sluta tänka på det han varit med om under dagen. Om det var något fel på karusellen eller om det... Var han som gjorde något fel eller ja, vad det var som brast i säkerhetstänket då när det som hände hände. Jag vill ju bara betona att folk ska känna sig trygga. Peter Ågren är bedömningsledare på expertmyndigheten Svedak. En av de saker Svedak gör är att ge tillstånd till eller akkreditera de bolag som genomför besiktningarna av Tivolin och nöjesparker. Sen är vi även med ute och gör stickprovsvisa bevittningar i fält när de då gör faktiska kontroller. De här besiktningarna ska göras regelbundet, en gång per år. Besiktningsföretagen ska även göra en fördjupad kontroll vart femte år. Då är det ju primärt förändringar som man tittar på. Att fortfarande säkerhetsfunktioner fungerar, att konstruktionen är trygg. Inga deformationer, sprickbildningar eller annat.
Dessutom ska personalen, enligt polisens föreskrifter, ha lämplig utbildning och erfarenhet. Den kunskapen måste den som driver Tivoli-anläggningen också se till att dokumentera. Det är en väldigt viktig del av det hela. Och där är ju då föreskriften väldigt tydlig att personalen ska vara instruerad och ha kompetens att köra det här. Enligt Peter Ågren kan man inte, utifrån en enskild olycka, dra slutsatsen att det är farligt att gå på Tivoli och åka karusell. Olyckor är svåra att förebygga, men de är väldigt få sett till hur många som åker och är i närheten av de här attraktionerna. Under en 25-årsperiod från mitten av 1990-talet och framåt har det inträffat 3 dödsfall på Tivolin och nöjesparker i Sverige. Förutom olyckan i Gnesta avled en parkarbetare på Parken Zoo i Eskilstuna 2006 efter att ha blivit påkörd av ett berg- och dalbanetåg. Och 1997 omkom en 17-årig flicka efter att hon slungats ur en karusell i Sundsvall. Det är ju alltid tragiskt, naturligtvis. Och det är ju någonting som branschen alltid tar till sig och försöker utreda. Det är ju i allas intressen att gå till botten, till vad orsaken var. Utöver de här dödsfallen har det även hänt att besökare fått allvarliga skador när de har åkt olika attraktioner. Men Peter Ågrens bild av svenska Tivolin och nöjesparker är ändå entydig. På det hela taget väldigt säkra, skulle jag säga. Det är nog en större risk att ta sig till eller från oavsett om man åker bil eller någonting annat än att vara på själva Tivolit. Att gå på Tivoli innebär inte att utsätta sig för en risk om man som besökare följer åkattraktionernas regler, menar han. Det svenska kontrollsystemet fungerar. Men det betyder inte att det är helt uteslutet att det faktiskt händer en olycka. Faran är ju alltid när man ger sig in i det här att någonting går galet, men oftast hänger det ju på att någon form av säkerhetsåtgärd inte har fungerat. Och för de Tivoli-besökare som ändå är oroliga för säkerheten så har han ett tydligt och enkelt tips. Var noga med att följa de regler som finns. Är det längd eller ålder eller viktbegränsningar så ska de här följas. Görs det och personalen har rätt information så kan de vara väldigt trygga. För Jonas Hästbacka i Tystberga som sitter hemma och grubblar på vad som faktiskt hänt tidigare under dagen så spelar statistiken ingen roll. En människa har dött. Mitt framför ögonen på honom. När han går och lägger sig senare på kvällen har han svårt att somna. Jag låg och tänkte mycket om vem var den där mannen? Var kom han ifrån? Och vet hans familj om det här nu? Eller ja, sådana tankar. Dagen efter olyckan åker Jonas hem till sin pappa. Och så ringde jag min bror och frågade om han kunde komma dit. Så att min dotter kunde leka av sig lite med deras hundar. Och sen försöka ha en trevlig familjedag då. För att ville få annat att tänka på efter det här då. Så att. Vi hade en trevlig familj idag då, dagen efter, och sen åt vi på pizzeria och sådär, så att det gjorde att man kunde tänka på lite annat. Sen fortsätter livet, ungefär som vanligt. Men tankarna på dödsolyckan släpper inte. Tidningarna fortsätter att skriva om händelsen med nya detaljer kring omständigheterna. Jonas följer rapporteringen. Under veckan som gick så klarnade ju bilden. Det visar sig att mannen som avled var utländsk medborgare. Han var anställd av ett bemanningsföretag i hemlandet och hade arbetat på det turnerande Tivolit som hyrdes in till Gnesta dagen i flera års tid. Till viss del kan jag ju förstå att han var helt trygg med den här, och han hade räknat med att den här karusellen skulle stanna i toppläge och stannat där och sedan sjunka ner. Men han hade nog inte räknat med att den skulle sjunka ner under tiden han plockade upp den här kepsen. 3 dagar efter olyckan intervjuas ägaren till Tivolit av Katrineholms-Kuriren. Han säger att det som hände är ofattbart och en personlig tragedi.
Något som blir tydligt även för Jonas Hästbacka när han tar del av den dokumentation som finns kring händelsen. Gick man in på det här Tivolits hemsida och Facebook-sida då, så ser man ju bilder på den här mannen också. Bara veckan innan så satt de och gjorde en, där de hade en grillkväll tillsammans, alla arbetare på det här Tivolit. Och det sökte jag ju upp efter olyckan, så att det känns lite vemodigt att se honom sitta där och grilla samtidigt som man vet att han idag var död. För Jonas blir det viktigt att få ett svar på exakt vad det var som hände och hur det kunde ske. Jag ville liksom få ett avslut på den här händelsen och inte tänka mer på att vad det var som gjorde och vad det var som hände den dagen. Men efter några dagar har lokaltidningarna slutat skriva om händelsen och polisens slutsatser får han vänta på. Men knappt 3 veckor efter olyckan så intervjuar lokalradion åklagare Stefan Edvardsson som leder förundersökningen. Han konstaterar då att det inte pekar mot ett brott efter att han tagit del av polisens tekniska undersökning. Av den så framkommer det inte att det förelåg några tekniska fel på den här karusellen, och det har också framkommit att det fanns en skyddsanordning på den. Jag vill inte säga inget, men i slutet av sommaren kommer Arbetsmiljöverket med en rapport om Tivolit. Myndigheten har gjort en inspektion och slutsatsen är att Tivolit brister på flera punkter. Bland annat saknas det instruktioner för den aktuella karusellen. Företaget får också anmärkningar på att man inte har någon arbetsmiljöpolicy eller dokumenterad riskbedömning och att det inte finns några rutiner för att fånga upp och utreda olyckor. Enligt Tivoli-chefen har de bristerna redan åtgärdats. Arbetsmiljöverket lämnar hur som helst sina slutsatser till polisen som fortsätter sin utredning. Den här utredningen, det tar ju sin lilla tid. I väntan på vad utredningen ska komma fram till har Jonas svårt att komma till ro. Det var ju väldigt skärrad. Och så fort man hörde en liten smäll eller något sånt där så hoppar man ju till och tänkte, vad händer nu? Och då tänkte man automatiskt de värsta tankarna att men nu händer det något riktigt farligt eller hemskt eller något. Så att då kunde jag till exempel inte ens höra om man tappar en kastrull i golvet eller något sånt där, utan att jag tänkte rasa skåpet nu eller gjorde hon illa sig ute i köket där eller... Så här håller det på i ungefär ett år. Då bestämmer sig Jonas för att höra av sig till polisen och begära ut för undersökningen. Av sekretessskäl får han bara ta del av ett urval. Men det räcker. Då klarnade det för mig att det var den mänskliga faktorn som gjorde att den här olyckan skedde. Det visar sig att åklagaren lagt ner för undersökningen. Han konstaterar att karusellen var besiktigad och godkänd och inget tyder på att arbetsgivaren brutit mot arbetsmiljölagen och därmed orsakat mannens död. Då kunde jag ju så att säga lägga locket på och säga men så här var det. Det är inget mer att gräva i det här. När Jonas läst förundersökningen och konstaterat vad polis och åklagare kommit fram till börjar oron försvinna allt mer. Men det som hänt har ändå satt sina spår i honom. Man har en helt annan bild på saker och ting efter man har liksom varit vittne till en sån här grej med dödlig utgång. Det är det ju helt klart. Så att då ser man ju farhågorna lättare än vad kanske andra gör. Jonas undviker dock inte Tivolin och nöjesparker helt och hållet. Och skälet till det är att hans dotter gillar att gå på Tivoli. Hon har ju inga minnen av den här händelsen, vilket jag är glad för. Och nu har hon börjat komma upp i den åldern, så att nu åker hon ju berg- och dalbana och tycker att det är jättekul. Bara för jag tänker skräcktankar efter den här händelsen,
så ska inte det störa min dotters uppväxt att få ha roligt. Men för egen del väljer han ändå att inte åka de större attraktionerna. Berg- och dalbanor och sånt åker jag inte, utan men det är väl lite med att jag åker med dottern då. Typ radiobilar och såna där enklare grejer då. För än idag så kan det hända att katastroftankarna kommer tillbaka. Är verkligen den här berg- och dalbanan schysst? Har de verkligen kollat allting här? Har de kollat så att den inte spårar ur eller går sönder? Eller har de verkligen koll på allting? Så att det, man har ju blivit lite mer nojig i det. Det är att verkligen lita på att personer på olika nöjesparker sköter sina åtaganden. Och att Jonas någon gång framöver skulle åka flygande mattan, det är mer eller mindre uteslutet. Jag får ett obehag i kroppen när jag bara ser den här, och jag tror inte att jag någonsin kommer att åka den flygande mattan igen, nej. Jonas säger att han har mer förtroende för fasta nöjesparker än för mobila tivolin. Men det där besöket på Liseberg, som familjen planerat till sommaren samma år, det blir det inget av. Då gjorde vi så att vi hittade på andra saker då det året istället. Om jag minns rätt så åkte vi till Ullared faktiskt. Och sen gick på den här Falkenbergsrevyn. När sommaren närmar sig igen året därpå väljer de också bort en av de saker de brukar göra tillsammans. Att besöka Gnestadagen. Och det kände min sambo också, att vi går inte år för att vi hade ingen lust att gå där och trängas med människor. Så att båda var nog rätt traumatiserade efter den här händelsen. Men Jonas Hästbacka är trots allt inställt på att gå på Gnestadagen igen framöver. Får se om det blir ett besök på Tivoli dock. Det får vi se. Du har lyssnat på Olyckan inifrån. Programledare var jag, Hedda Stjernstedt, och producent Erik Lagqvist. Exekutivproducent på Podmi var Sofia Neves. För ljudläggning och slutmix svarade Andrea Fantuzzi. Klippen i programmet kommer från Sveriges Radio, Expressen, Aftonbladet och TV4. Och Sara, som blev vittne till den här olyckan, heter egentligen någonting annat. Olyckan inifrån görs av SMT Medieproduktion för Podme.